hela mitt aktiva yrkesverksamma liv har jag varit här på Långholmen, i den här ateljén faktiskt har jag. Och mycket av det som är gjort finns ju då i skissverk här som vi kommer att se runt omkring mig här. Bland annat flöjtisten i Bro Centrum finns ju här. På bordet kan man se olika grejer. Den första var ju den här lilla, en skalmodell. Och sen gjorde jag olika fram till att de har varit i olika skalor. Och jag har prövat mig fram på olika sätt. Här har det varit att jag har kommit till den här långklänningen som man ser i Bro Centrum, hur den faller på kroppen. Och därför har jag gjort den skissen. Den första flöjtisten som gjordes, den ingick i en grupp på Stora torget i Östersund med anledning av att Östersund fyllde 200 år 1986. Den flöjtisten sen kunde man göra i flera exemplar. Alltså jag göt den då i ett exemplar till mig själv och den var då drygt meter hög var den. Och den bland annat ställdes ut i Bro Centrum. Och då blev Bro kommun så förtjust av den så man beslöt att man skulle kunna tänka sig ha den där fast. Att den skulle ställas permanent där. Men så tyckte man kanske att den var för liten. För om den ska stå ute på ett torg så såg det ut som någon sa måsskit i dimma. Den syns inte riktigt, den är för liten helt enkelt. Så då så kom jag också med förslaget att ja, men då gör vi den i naturlig storlek. Ja, tyckte man. Och sen tog den processen vid och den utfördes i naturlig storlek och står ju där nu på platsen. Sen 88 tror jag att det är. Ja, och placeringen i Bro Centrum, den valdes ju ut därför att man tyckte att där, jag menar, det måste ju stå ganska fritt på torget där hon spelar då. Och storleken gjorde att man, att vi tyckte nog att den samspelade bra med den övriga arkitekturen runt om på torget där. Och i dagens läge om man kommer hit och ser den så ser det ju annorlunda ut med tanke på att det var en stor brand. I början på 90-talet var det då hela Bro Centrum brann ner. Och det var bara flöjtisten som stod kvar enligt en ganska dramatisk bild som visades i DN efter branden. Så att idag är ju då Bro Centrum lite annorlunda utformat men flöjtisten stod kvar i alla fall. Jo, att det blev det här med flöjtist, det var väl det att jag hade en hel del musiktema som jag hade jobbat med. Bland annat hade jag gjort en kvartett, alltså som många tyckte som en barbershopkör. Alltså det är fyra män som står och sjunger. Den står på Lilla torget i Kristianstad. Och det var då alltså en grupp med bara män. Men sen fick jag då möjligheter att vara med i en tävling var det om att smycka Östersunds torg. Och då, vad gör man på torget? Då tyckte jag att en kör kanske där med solist också skulle vara bra. Med anledning av Wilhelm Pettersson Berger som höll till på Frösön. Och då kom det här med flöjtisten in i bilden. Och då tyckte jag att det var så spännande det där att göra. Sen hade jag då en styvdotter som spelade just flöjt. Så jag såg ju ofta när hon övade. Jag tyckte det var vackra linjer i det här. Så det tilltalade mig mycket det här med att spela flöjt. Så därav kom då själva flöjtisten in. Sen när flöjtisten, när hon står och spelar. För första står alltid en flöjtist upp. Och sen är det alltid en vacker vinkel med armarna. Och fingersättningen är alltid stiligt. Och sen kan man ju då ha flöjten antingen lite nerböjd. Alltså att den står ner eller liksom rak. Jag tror att jag har gjort flöjten nästan horisontell. Om man ser här, det är den väl ganska horisontell, kanske en aning en nedlutning är det. Men det kan ju vara, en del kan ju stå väldigt nere så här, men det är ofta rätt vinkel ska det vara mellan mun och flöjt. Och sen fingersättningen är alltid spännande det här, hur fingrarna spelar någonting. Men däremot så har jag inte med klaffarna på broflöjtisten, för det tyckte jag blev för komplicerat, det blev för rörigt alltihopa. Så att man känner flöjtspelet, det är det viktigaste att man ska känna att det här är en flöjt som man spelar på. Och det gör man ju på den, i Bro Centrum där.